Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Och idag ska vi fokusera oss på hur underkroppen jobbar. Hur vi kan lära oss att jobba bättre med underkroppen för att skapa kraft och en bättre rörelse generellt. Vi hoppar igång med en. Vi har pratat om det många gånger förut, att vi vill ju att underkroppen ska påbörja nedsvingen. Det är den som skapar kraften. Kraften går upp i kroppen och ut i klubban, och det är så vi maximerar farten i klubban. Det är inget snack om den saken. Problemet är att få den här underkroppen till att göra som vi vill och kunna lära sig, okej, hur känns det? Hur är meningen att allt det här ska ske? Jag vet hur tufft det kan vara när det inte känns riktigt naturligt, och därför tänkte jag visa dagens övning. Som sagt, det vi är ute efter är att från toppen av baksvingen kunna använda underkroppen, benen, för att skapa kraft. Trycka ifrån, låta kraften gå upp genom kroppen och på så vis maximera hastigheten genom hela kroppsrörelsen. Tänk dig själv som du sparkar en fotboll eller du kastar någonting. Vi gör exakt samma sak där, på samma sätt vi vill göra det även när vi slår en golfboll. Men som sagt, det kan kännas väldigt, väldigt konstigt. En favoritövning jag har för att bara känna efter hur det känns att använda underkroppen. Då brukar jag be dig som spelare helt enkelt svinga upp på toppen av baksvingen och därifrån sjunka ner lite grann. Men du ser, det enda jag egentligen gör är att böja dig i knäna. Jag vill inte, om vi ser hur det här läget, jag vill svinga upp och härifrån böja på knäna och sen slå. Jag vill inte på något sätt ur det här läget till exempel räta upp ryggen eller böja mig mer framåt, utan jag försöker bibehålla lutningen i ryggen. Därifrån böja på knäna lite, bara för att göra mig redo. Det kan vara lite svårt och det kan krävas ett par försök innan det sitter. Men det är det vi söker. Därifrån vill jag sen att vi slår lite bollar, och det jag söker, det är naturligtvis en känsla av att när jag är i den här positionen, trycka ifrån med fötterna för att starta svingen. Så du ser, jag trycker mig uppåt och sen låter jag allting gå iväg. På så vis trycker jag farten från underdelen av kroppen och upp genom kroppen för att slå bollen. Det kan se ut någonting sånt här. Vi ställer upp oss. Svingar bak på toppen av baksvingen. Sätter oss ner. Trycker ifrån med fötterna för att slå. Och vi vill naturligtvis göra det i en full sving samtidigt för att ha lite flow i det hela. Det kan kännas svårt i en början att verkligen få det här att funka. Som sagt, det är många delar som ska röra sig. Det är inget konstigt med det. Men som sagt, efter ett par försök att bara svinga upp, sätta sig, trycka ifrån och gå framåt, då lovar jag att det kommer kännas ganska naturligt. Och jag tror du kan börja lära känna hur det ska kännas när kroppen verkligen jobbar. Så återigen, vi ställer upp oss, vi svingar bak, sänker oss och trycker ifrån med benen. Det är inte svårare än så. Det är så vi kan lära oss att använda underkroppen på absolut bästa sätt. Det vill säga att jag låter underkroppen ladda och sen trycker jag ifrån med fötterna i nästa. Så det ska kännas som att jag hoppar fram bollen. Och jag lovar att vi maximerar farten och underkroppens kraft där hur många gånger som helst. Så återigen, vi ställer upp oss, svingar bak, sänker oss, trycker ifrån och slår igenom. Prova här och se om inte du kan få lite mer fart i klubban och också få en känsla för hur underkroppen verkligen ska jobba. Tycker du om det vi gör här på mspgolf.se, så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal. Du missar ingenting vi gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Vi finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Kommer jag hinna och diskutera lite golf och mspgolf.se med oss där. Så länge, för tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.